Ja, först och främst så vill jag gratulera till Örebro till en riktigt bra genomförd match. Jag tycker de sätter prägen från första perioden där vi inleder väldigt svagt. Vi blir under press och får inte igång något eget spel. Så jag tycker det speglar resten av matchen också. Vi får inte igång något eget spel. I inledningen av andra perioden tycker jag ändå vi kommer in med hjälp av powerplay då, men vi gör en 5-6 minuter som är okej. Resten av perioden tycker jag också blir Örebro tar över mer och mer. Sen kvitterar de rättvist naturligtvis till 2-2. Jag tycker det speglar resten av matchen. Men sista perioden, samma sak där. De försvarar sig bra, vi jobbar och sliter men vi får inte igång något eget spel. Så all cred till Örebro tycker jag, men jag vill inte förringa deras insats heller, men vi kommer inte upp i en normal nivå tycker jag. Tack, dels för att Örebro är bra, men till slut är det tre av utvisningar som avgör matchen tycker jag ändå. Det är slutet på Peter Carlos, den får man absolut inte ta, slutet på andra perioden när det väl va. Det är oacceptabelt. Sen Sörensen nu när det är avblåst och så Jimmy Ölvestad säger också offensiv zon, det är inte acceptabelt. Till slut vickar det över helt till Örebros fördel. De vinner rättvist. Mozart? Ja, vi var ju väldigt besvikna efter Oskarshamnsmatchen där vi verkligen inte varken krigade eller gjorde någonting. Idag tog killarna tag i det från början och krigade verkligen, och de krigade för varandra. Det var några skador här på Järry då som vi kanske trodde det skulle bli lite jobbigt, men det var andra killar som klev fram idag då. Lövdal, Gråns, Anders Eriksson tycker jag. Första perioden jobbar vi stenhårt. Får stopp, precis som jag sagt på Djurgården. Vi ville inte att de skulle komma fart. De är skickliga. Det är ett lag som har bra form. Och de har fyra bra femmer. Men vi gav oss fram på att vi skulle kriga och det gav resultat idag och väldigt stolt över killarna. Och jag tycker vi gör en bra match. Lite som Mats säger, första halvan och andra perioden är vi inte riktigt med. Vi åker och såsar lite, vi drar på oss lite utvisningar vi också. Men ändå tar vi tag i det och vi jobbar till oss 2-2 mål som jag tror var otroligt viktigt för oss. Och sen går vi på det och har lite flyt. Och Lövdals mål, det går, kan vara högklubba, inte vet jag, det är ribban. Jag vet ni hade någon kalus eller uppe i Stockholm där. Ni vände en match där också. Ja, det var något liknande. Hur de gör bedömningen vet jag inte. Jag är i alla fall glad att de gjorde bedömningen att det var ett mål. Och jag är jätteglad för att de krigade sig till det här killarna, de var värdare idag. Det är väl det jag vill säga.